Du är stark du i tänderna. Mm. Nu springer vi. Det är mycket bättre som heter. Välta mamma. Nu fick jag en pull mamma. Oh, ja, nu har bråttat. Välta henne. Våldsamt till här. Rädda mig! Rädda mig! Den måste vi bara ha. Jag har övermannat min nya mamma. Greta, kom hit. Greta!